Lukas evangelium. Del 4. De 12 apostlarna. Vid den tiden gick Jesus upp på berget för att be. Och han var hela natten i bön till Gud. När det blev dag kallade han till sig sina lärjungar och valde ut 12 av dem, som han kallade apostlar. Simon, som han också gav namnet Petrus, hans bror Andreas, Jakob och Johannes, Filippus och Bartolomeus, Matteus och Thomas, Jakob, Alfeus son, och Simon som kallades Zeloten, Judas, Jakobs son, och Judas Iskariot, han som blev förrädare. 3 grupper framträder när apostlarna räknas upp. Simon, Filippus och Jakob nämns alltid som första namn i varsin grupp. Se Matteus 10:1-4. Markus 3:16-19. Apostlagärningarna 1:13. Mässaren kallar nu de 12 lärjungarna för apostlar. Lukas är den evangelieförfattare som flitigast använder denna titel på de 12. En lärjunge är någon som följer och undervisas av sin lärare och blir mer och mer lik honom. Se Markus 1:17. En apostel är en lärjunge som är utsänd som en ambassadör för att representera sin mästare. De 12 var fortfarande mästarens lärjungar, men blev nu också hans sändebud. De 12 apostlarna har en särställning eftersom de var kallade av honom själv att vara ögonvittnen och sprida hans ord. Se 1 Korintierbrevet 9:1, Markus 3:14. Den vanligaste apostlatjänsten finns även idag som en av de 5 tjänstegåvorna. Se Efesierbrevet 4:11, Uppenbarelseboken 2:2. Se, jag sänder er som får in bland vargar. Var därför listiga som ormar och oskyldiga som duvor. Lärjungarna var troligen mellan 17 och 22 år vid denna tidpunkt. Simon Petrus är den enda som omnämns att ha en hustru. Slättpredikan. Följande predikan har kommit att kallas slättpredikan. Den har många likheter med bergspredikan i Matteus 5-7 och båda hölls i samma region ganska tidigt i mästarens tjänst. I området kring Genesarets sjö finns både berg och slätter i berglandskapet, så slätten och berget kan referera till samma plats. Då som nu var det vanligt att lärare upprepade viktiga delar av sin undervisning vid flera tillfällen. Troligast är dock att det är samma predikan, med den skillnaden att Matteus och Lukas väljer att betona olika delar. Det som är speciellt med Lukas redogörelse är uppdelningen kring talet 4. Han väljer att ta med 4 välsignelser och 4 verop. Se vers 20-26. Centralt finns 4 bud att älska och 4 praktiska exempel på hur man älskar sin fiende. Se vers 27-30. Predikan avslutas med 4 liknelser. Se vers 39-49. Talet 4 som används om de 4 väderstrecken symboliserar ofta hela jorden. Denna uppdelning kring 4 förstärker Lukas evangeliets fokus på att mästarens budskap gäller hela världen. Matteus, som riktar sig till judarna, väljer att ta med fler exempel från Mose lag. Även efterföljande händelser pekar på att det är samma predikan. Båda evangelierna skriver om helandet av en officers tjänare. Se Lukas 7:1-10. Matteus 8:5-13.
Att de 12 kallas just före slättspredikan här i Lukas, medan Matteus lägger den händelsen senare i kapitel 10 efter bergspredikan, kan antyda att det är olika predikningar. Det är dock inte ovanligt att Matteus har en mer tematisk framställning, och då kopplar han ihop bönen om arbetare till skörden med bönesvaret i nästa vers när lärjungarna kallas. Se Matteus 9:38 till 10:1. Jesus gick ner tillsammans med dem och stannade på en slätt. Där var en stor skara av hans lärjungar och mycket folk från hela Judeen och Jerusalem och från kusten vid Tyrus och Sidon. De hade kommit för att höra honom och bli botade från sina sjukdomar. Även de som plågades av orena andar blev botade. Och allt folket försökte röra vid honom eftersom kraft gick ut från honom och botade alla. Välsignelser och verop. Jesus lyfte blicken, såg på sina lärjungar och sa: saliga är ni som är fattiga, för Guds rike tillhör er. Här används inte futurum utan presens. Guds rike, där Guds lagar råder, är tillgängligt just nu. I Matteus 5:3 finns även en andlig dimension av att vara fattig, där man är en andlig tiggare som är helt beroende av Gud i allt. Saliga är ni som hungrar nu, för ni ska bli mättade. Saliga är ni som gråter nu, för ni ska få skratta. Saliga är ni när människorna hatar er, och när de utesluter er och hånar och smutskastar ert namn för människosonens skull. Gläd er på den dagen och hoppa av glädje, för er lön blir stor i himlen. På samma sätt gjorde deras fäder med profeterna. Men ve er som är rika. Ni har fått ut er tröst. Motsatsen till välsignelse är ofta förbannelse. Men här ser vi mästarens medlidande och kärlek när han uttrycker sin förtvivlan i 4 parallella verop. Ordet paraklesis används här och är samma ord som beskriver den helige ande. Den som satt sin tillit till pengar söker sin tröst och hjälp från världens ande istället för Guds ande. Ve er som är mätta nu, ni kommer att hungra. Ve er som skrattar nu, ni kommer att sörja och gråta. Ve er när alla människor talar väl om er, för på samma sätt gjorde deras fäder med de falska profeterna. Älska era fiender. I vers 27-28 ges 4 parallella synonyma bud. Att älska, göra gott, välsigna och be för dem som hatar dig. Det är tydligt att kärleken inte är en känsla utan ett viljebeslut som tar sig uttryck i konkreta handlingar. Men till er som lyssnar säger jag: älska era fiender och gör gott mot dem som hatar er. Välsigna dem som förvannar er och be för dem som förolämpar er. Ordagrant: be runt omkring dem, det vill säga omringa dem med bön så att de inte utför sina hot utan omvänder sig. Mästaren ger i vers 29-30 4 praktiska exempel på hur man kan visa sin fiende osjälvisk och utgivande kärlek. De 4 punkterna är väl strukturerade, där ett verb som beskriver en ond handling följs av den troendes respons. Genom alla tider har fäkta eller fly hjälpt i mötet med sin fiende. Här visar han på en ny väg. Stå kvar och gör fienden förundrad. Om någon slår dig på ena kinden, vänd då också andra kinden till.
I Matteus 5:39 står det att det är den högra kinden. Det är nästintill omöjligt för en högerhänt person att framifrån slå någon på den högra kinden med ett knytnävsslag. Man kan bara slå den andres vänstra kind. Detta antyder att det troligen inte är ett vanligt knytnävsslag som avses, utan ett föraktfullt slag med ovansidan av en öppen högerhand mot någons högra kind. Och om någon tar ifrån dig manteln, så låt hon ta tunikan också. Om man inte kunde betala tillbaka ett lån, kunde manteln tas som pant, men måste lämnas tillbaka före solnedgången. Se Andra Moseboken 22:26-27. Att då inte bara ge ifrån sig manteln utan också börja ta av sig sina underkläder där i rätten skulle förvåna. Nakenhet var tabu inom judendomen och skammen föll mindre på den som var naken än på den som såg på den eller var orsak till den. Se Första Moseboken 9:20-27. Ge åt alla som ber dig. Grekiskan har mästarens uppmaning sist i meningen. Ge åt alla som frågar eller begär något. Men inte alltid det de frågar efter. Se Thessalonikerbrevet 3:6-13. Filemon 1:9-11. Första Johannes brev 4:1. Andra Johannes brev 1:10-11. Och om någon tar det som är ditt, så kräv det inte tillbaka. Den gyllene regeln. Denna vers har kommit att kallas den gyllene regeln. Men mästaren var inte den första att formulera en sådan tanke. De som lyssnade till honom och sa känt till den store rabbinen Hillel, som många år tidigare hade sammanfattat Mose undervisning med orden: gör inte mot din nästa vad du själv hatar. Detta är hela Toran. Resten är kommentarer. Mästarens uppmaning innehöll inte något förbud. Det är stor skillnad mellan att undvika att göra ont och att aktivt sätta sig in i en annan människas situation och göra gott. Den gyllene regeln tvingar oss att ställa frågan: hur skulle jag själv vilja bli bemött i min medmänniskas ställe? Så som ni vill att människorna ska göra mot er, så ska ni göra mot dem. Ordagrant. Och precis som ni vill, önskar att människorna skulle göra för er, gör så för dem. Med tre exempel, att älska, göra gott och ge lån, utvecklas nu den gyllene regeln i vers 32-24. Det är inte svårt att vara vänlig och generös mot den som behandlar dig på samma sätt. Han visar på ett annat tillvägagångssätt som är helt i linje med Guds vilja och som han rikligen belönar. Se vers 35, som också inleds med att upprepa dessa tre nyckelord. Om ni älskar dem som älskar er, ska ni ha tack för det. Även syndare älskar dem som visar dem kärlek. Och om ni gör gott mot dem som gör gott mot er, ska ni ha tack för det. Även syndare gör samma sak. Och om ni lånar ut till dem som ni hoppas ska ge tillbaka, ska ni ha tack för det. Även syndare lånar ut till syndare för att få lika tillbaka. Nej, älska era fiender och gör gott och låna ut utan att hoppas få något igen. Då ska er lön bli stor och ni ska bli den högstes barn, för han är god mot de otacksamma och onda. Var barmhärtiga så som er far är barmhärtig. Frikänn och var frikostiga. Döm inte, så blir ni inte dömda. Fördöm inte, så blir ni inte fördömda. Förlåt, så blir ni förlåtna. Ge, så ska ni få.
Ett gott mått, packat, skakat och rågat, ska ni få i er famn. Med det mått som ni mäter med, ska det mätas upp åt er. På marknaden hälldes vete i ett mått som man sedan skakade för att jämna till. Om försäljaren var generös, fyllde han sedan på måttet ännu mer så att det flödade över. Köparen kunde använda sin famn, den övre delen av sin mantel, där det vida tyget naturligt formats som en ugröpt ficka med hjälp av bältet. Blinda ledare. Ordet liknelse är ordagrant att kasta vid sidan om. Nu följer fyra liknelser med praktiska exempel från vardagen för att belysa och förklara de andliga sanningarna mästaren förmedlat. Han gav dem också en liknelse. En blind kan väl inte leda en blind? Faller inte båda i gropen? En lärjunge står inte över sin lärare. Men när han är fullärd blir han som sin lärare. Flisan och bjälken. Varför ser du flisan i din broders öga men märker inte bjälken i ditt eget öga? Hur kan du säga till din broder: broder, låt mig ta bort flisan ur ditt öga, när du inte ser bjälken i ditt eget öga? Hycklare, ta först bort bjälken ur ditt eget öga. Då ser du klart nog att ta bort flisan ur din broders öga. Denna liknelse hör ihop med den förra. Både flisan och bjälken är orsaken till blindhet. Den som kontrollerar någon annans syn måste själv ha bättre syn än den som han ska hjälpa. Den som tar bort en flisa måste själv ha tagit bort bjälken från sitt eget öga. Innan du dömer, bedöm någon annan. Rannsaka dig själv först. En ledare måste ha större andlig klarsyn än sina elever. Han måste själv praktisera de sanningar han lär ut. Trädet och dess frukt. Mästaren bygger vidare från förra liknelsen med bjälken som kommer från ett träd. Se vers 41-42 med ännu en liknelse. Inget gott träd ger dålig frukt, och inget dåligt träd ger god frukt. Varje träd känns igen på sin frukt. Man plockar väl inte fikon från tistlar eller vindruvor från törnbuskar? En god människa bär fram det som är gott ur sitt hjärtas goda förråd, och en ond människa bär fram det som är ont ur sitt hjärtas onda förråd. Vad hjärtat är fullt av, det talar man. I grekiskan beskrivs människan i bestämd form, den goda människan och den onda. Se även Jakob 3:1-12 om tungans makt. Sedan begynnelsen finns en andlig lag att naturen bär frukt efter sin art. Se första Moseboken 1:11. Det som finns på insidan av hjärtat kommer förr eller senare att visa sig i människors tal och handlingar. Två hus. Varför kallar ni mig herre, herre, när ni inte gör vad jag säger? Upprepningen av herre indikerar att man verkligen trodde att man gjorde Guds vilja. Den som kommer till mig och hör mina ord och handlar efter dem. Jag ska visa er vem han liknar. Han liknar en man som byggde ett hus och grävde djupt och la grunden på klippan. När översvämningen kom vräkte sig floden mot huset, men den kunde inte rubba det eftersom det var välbyggt. Men den som hör och inte handlar liknar en man som byggde ett hus på marken utan grund. Floden vräkte sig mot huset och det rasade genast
och förödelsen blir stor för det huset. Det räcker inte med att säga rätt saker. Den som hör mästarens ord måste också agera på dem. Alla människor bygger sina liv. Alla drabbas av stormar. Frågan är på vilken grund huset är byggt. Fyra händelser. I detta kapitel återger Lukas fyra händelser från mästarens tjänst i Galileen. Det som utmärker dem är att det är spontana möten med människor. Ofta sker det stora undren i dessa oplanerade händelser i vardagen. Hans mänskliga sida reagerar alltid först. Han förundras över officerens tro, se vers 9. Känner medlidande med änkan, se vers 13. Bekräftar Johannes döparens tjänst, se vers 28. Ser på kvinnan och försvarar henne, se vers 44. Kapitel 7. En officers tjänare botas. När Jesus hade hållit hela sitt tal till folket som lyssnade, gick han in i Kapernaum. En officer där hade en tjänare som var sjuk och döende. Han uppskattade tjänaren mycket, och när han fick höra om Jesus sände han några av judarnas äldste till honom och bad honom komma och rädda hans tjänare. Här används prepositionen dia framför det grekiska ordet soso, som betyder helad och frälst. Prepositionen som betyder genom förstärker att han önskar att hans tjänare blir genomhelad, det vill säga fullständigt helad på en gång. De kom till Jesus och bad honom ivrigt. Han är värd att du gör det för honom. Han älskar vårt folk och det är han som har byggt synagogan åt oss. En romersk centurion förde befälet över omkring 80 romerska soldater. Även om han tjänade 20 gånger mer än en vanlig soldat var det en stor uppoffring att bygga synagogan. Hans kärlek till det judiska folket visade sig i praktisk handling. Arkeologer har hittat flera inskriptioner från den här tiden som visar att det inte var ovanligt att hedningar bekostade judiska synagogor. Cornelius var också en romersk centurion som gav av sina medel till judarna. Jesus gick med den. Han var nästan framme vid huset när officeren skickade några vänner och lät hälsa honom. Herre, gör dig inte besvär. Jag är inte värd att du går in under mitt tak. Därför tyckte jag mig inte heller värdig att komma till dig. Men säg ett ord så blir min tjänare frisk. Jag är själv en man som står under befäl och jag har soldater under mig. Säger jag till en, gå, så går han. Och till en annan, kom, så kommer han. Och till min tjänare, gör det här, så gör han det. När Jesus hörde detta blev han förundrad över honom. Han vände sig till folket som följde honom och sa: jag säger er, inte ens i Israel har jag funnit en så stark tro. Och det som skickats ut återvände hem och fann tjänaren frisk. Samma ord, förundrad, i vers 9 används om mästarens förundran över otron han mötte när han besökte synagogan i sin egen hemstad. Se Markus 6:6. En änkas son uppväcks i Nain. Därefter gick Jesus till en stad som heter Nain, och hans lärjungar och mycket folk följde med honom. Nain var en mindre stad i Galileen, cirka 8 kilometer söder om Nasaret, nära Samarien. Just som han närmade sig stadsporten bar man ut en död.
Han var sin mors enda son och hon var änka. En stor skara från staden gick med henne. När Herren såg henne förbarmade han sig över henne och sa till henne: gråt inte. Sen gick han fram och rörde vid båren. Bärarna stannade och han sa: unge man, jag säger dig, stå upp. Så satte sig den döde upp och började tala. Och Jesus överlämnade honom åt hans mor. Alla greps av fruktan och prisade Gud och sa: en stor profet har uppstått bland oss. Och Gud har besökt sitt folk. Och detta ord om honom gick ut i hela Judén och i hela landet däromkring. Vad är det som är speciellt med Nain? Bara ett par kilometer härifrån, på andra sidan berget, låg staden Sunem. Det var här som Elisa hade uppväckt en familjs enda son, nästan 900 år tidigare. Se andra kungaboken 4:35. Att den stora profeten Elisa hade verkat i detta område var något man kände till och var stolt över. Det kan vara anledningen att folket brister ut i formuleringen att en stor profet har uppstått bland oss i vers 16. Jesaja profeterade om Jeshua, den stora profeten, att han ska för alltid göra döden om intet. Se Jesaja 25:8. Inte långt härifrån ligger också Endor, den platsen där Saul besökte en spåkvinna för att tala med de döda. Att Jesua uppväcker en död just i den här trakten måste väcka extra stor förundran. Uppläsare är med tacksamt tillstånd av Svenska Folkbibeln, Sven Bergling, 2015. Kommentarer är hämtade med tacksamt tillstånd av Svenska Kärnbibelns nätversion, januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrätt innehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version av Lukas evangelium har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Lukas tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn Yeshua. Troende har fått ersätta kristna eftersom Lukas själv aldrig kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt idealt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre YouTube så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.